Hej och välkommen till en ny vlogg. Idag ska vi dra till Rush trampolinepark och köra studsmatta. Men mina grymma kläder som jag ska liksom köra, det består av sockar, pyjamasbyxor. Den här ska jag ta på mig, då ska jag på mig pyjamaströja. Eftersom att vi inte hade med oss några träningskläder får man ta pyjamasen. Hoppas jag märker att det är en pyjamas. Jag fick en green screen i julklapp. Så nu kan jag bara trickfilma lite. Får vi se hur man gör det? Nu är vi framme. Nu är vi framme vid Rush. Och eftersom att det är juldagen idag så är det inte så många bilar som det brukar vara. Och nu när vi kommer fram till Rush måste man ju ha på sig... Man måste ha på sådana här saker. Hej, nu är jag på Rush här. Det är ganska högt ljud, men... Och se och hoppa runt lite och se vad vi kan göra. Ja, nu ska jag köra den stora scenen på gladiatorkampen. Aldrig att jag varit så svettig i en pyjamas. Nu ska jag prova. Lutfisk. Har du lite lutfisk här? Smakar så sladdigt. Nu är den här vloggen slut.